När du registrerar dig som partner på digidel.se så är det trevligt att ladda upp sin logotyp. Och det gör man för att det ska synas tydligt på våran sajt att ni är med i kampanjen Digidel. Och då ser det ut så här. Laddar ni inte upp er logotyp eller en bild så ser det istället ut så här. Och det är såklart mycket, mycket roligare om det är tydligt att ni är med och är partner. Och det är samma sak när man söker här på partners, så kommer det en lista där vi har logotyper för alla. Och det är ju mycket, mycket lättare att hitta varandra om man till exempel vill samarbeta. Och så är det ju kul att kunna visa att ni hör till kampanjen för digital delaktighet. Och nu så vill jag gå med i kampanjen Digidel, trycker jag här på gå med-knappen. Och så vill jag gå med som partner. Det går också att gå med som eldsjäl. Och då är man en privatperson. Men nu vill jag bli en partner här. Och där fyller jag i uppgifter. Förnamn, efternamn, e-post, ort, företag, organisation. Vilken kommun jag hör till kan välja här i listan. Webbplats kan jag skriva in. Facebook eller Twitter och telefonnummer så är det lätt att få tag i er. Och kanske också vilken typ av organisation man tillhör. Sen har vi också en logotyp som ska laddas upp. Och här ser du att den ska vara i storlek 190x130 pixlar. Och så gäller det ju då att den här logotypen redan finns sparad någonstans i min dator. Så att det är enkelt att ladda upp den här via knappen Browse. Och det här med att fixa med bilder, det kan vara lite trixigt. Och det kan vara så att du behöver göra några moment innan du går in i det här redigeringsformuläret för att ansöka om partnerskap. Du kan till exempel gå till Photo Editor Online. Det är ett online-program som är väldigt enkelt för att göra lite snabba bildredigeringar. Och här väljer jag Pixel Editor, redigeraren. Och jag kan göra en helt egen bild, men jag väljer att öppna en bild från min dator. Och här har jag sparat en Sverigekarta. Och nu öppnar jag den. Och här ser jag då att om jag tittar output size, hur stor är den här egentligen? Jo, den är 311 bred och 416 hög. Men jag kan göra om den här storleken genom att välja den här output size. Så att nu väljer jag att jag istället vill att den ska vara 130 bred och så vill jag att den ska vara 190 hög. Och nu ser inte ni det här, men en liten, liten bit bort här så har vi ett redigeringsverktyg. Och så tar jag och målar upp med det här. Och den ser ni, det går inte bara att göra så stort som jag har ritat ut. Jag kan också ta sen markören och flytta så att jag får med hela kartan. Är det vitt så det syns inte superbra här. Men när jag dubbelklickar på bilden så får jag en ny storlek. Och nu är den här 130x190 stor och passar för att ladda upp på våran sida. Men jag måste också spara den. Så därför väljer jag Save, Sverigekarta. Nu skriver jag till webb här under för att jag ska kunna hålla skillnad på den när jag väl ska ladda upp den. Och format, det kan vara olika format man kan spara i. Det vanligaste är JPEG, funkar för det mesta. Eller PNG funkar också. Det är format som funkar bra på webben. Väljer jag okej och så vill jag att den ska hamna i min mapp Sverigekartor. Nu har jag sparat den här. Då går jag tillbaka till min Digidel-sida. Och här så kan jag välja Browse. Då går jag in i min dator och ska leta upp den här bilden. Och nu hamnar jag direkt i den här mappen. Annars får du leta dig fram till rätt mapp. Väljer min webbbild som jag hade gjort om. Tar Open. Och nu har jag fått upp den här. Här så fyller jag i resten av uppgifterna. Det kan vara trevligt att berätta vilka vi är och vad det är vi vill göra i kampanjen. Och vad det är för typ av insats vi kommer att göra. Sen kollar jag igenom användarvillkoren och sen är det dags för att skapa användarkonto.